Dessa fantastiska företagare tyckte att de hade gjort sitt när de 2012 sålde sitt välmående företag som inrymdes i en egen fastighet i Blåstorp. Många år av långa arbetsdagar, utmaningar och investeringar hade givit resultat. Nu skulle det dras ner på tempot. Det hände vid flera tillfällen att erbjudanden dök upp som gav möjlighet att återge sig in i den bransch som de kunde, utan och innan. Flera gånger sa de hårdnackat nej. Men efter ett par års paus från näringslivet började dra i de starka entreprenörsgenerna och det kunde inte stå emot. Tanken var att driva en liten verksamhet med några få anställda. På 8 år har företagarna byggt upp rörelsen till ett attraktivt utflyktsmål i Motala med besökare från när och fjärran. Idag sysselsätter företaget 35 anställda förutom de 2 ägarna och har haft en omsättningsökning från 6 till 40 miljoner. Företagarna har skapat ett framgångsrikt koncept med både café och ett varierat och välfyllt butikssortiment. Generösa öppettider, engagerad och hjälpsam personal höjer helhetsintrycket och får besökaren att känna sig välkommen. Kreativitet, gott ledarskap och en företagsamhet utöver det vanliga gör dessa entreprenörer till fina ambassadörer för företagare. Årets företagare i Motala är Kiki Bergström Lindell och Mikael Lindell. Blomsterglädje i Motala AB.